Hela mitt liv har jag varit en hemmajägare. Jag älskar att gå ut själv i markerna, släppa en jämte, stövare eller drever och stå och lyssna på ett härligt rådjursdrev, ett hardrev eller varför inte ett rungande ståndskall som förkunnar att jakten är igång. Men många jägare åker exempelvis utomlands, till Afrika eller till Kanada för att få uppleva annorlunda typer av jakt och se annan natur. Jag har aldrig heller egentligen varit mycket för utlandsresor och framförallt inte att sitta i flygplan. Det är inte min grej helt enkelt. Men efter många år så gjorde vi i alla fall slag i saken. Vi begav oss till Sydafrika. Det här tillsammans med våra guider och reseledare Stefan Bengtsson och Sofia Hammarskjöld från Scandinavian Pro Hunters. En duo med erfarenheter av utlandsjakter från alla världens hörn. Vilken utsikt! Det känns som riktiga orörda vildmarker, alltså nästan 250 000 hektar helt ohägnat område i Sydafrika. Det finns inte egentligen några områden i Sydafrika för övrigt som det inte hängn i, så det här känns riktigt fantastiskt. Så nu har vi tagit oss en bra hög med timmar på vägen hit och vi har just landat här, så nu ska vi göra inskjutningen. Det återstår bara ett problem och det gäller tekniska Ekberg. Jag ska försöka få på ett benstöd, något som jag aldrig haft i hela mitt liv. Men det ska nog gå bra med lite hjälp. Nej, den saknas. Alltså den du ska ha, ja, den liten, ja, tapp, precis. Är precis som den. Exakt en sån är det du ska ha. Ja. Det vi kan göra är vi kan kanske skruva loss den och skruva dit den där i så fall. Ja, det gör vi i så fall. Det går ju bära en så här. Hur ser det ut? Passar den? Vänta här, ska vi se. Nu ska vi skjuta in. Vi skjuter in på 100 meter. Och det här är faktiskt en bra grej att göra. Det ska man egentligen göra. Oavsett vad man har för jaktarrangemang så är det inte bara bra för kunden att veta att hans bössa går rätt, utan även för jägaren som följer honom, guiden, och veta att han kan skjuta helt enkelt. Eller hon. Så är det. Ja. Vi kommer även skjuta något skott med skjutkäpp. Ja. Det kan du, men det är mer att... Ja. Ja, jag ska hämta mitt eget stöd, tror jag. Absolut. Ja. Absolut. I och för sig, jag kan skjuta in med skjutkäppen och så kan jag ta eget stöd sen. Så det spelar, ja. Hur ser de ut? Eller? Björnstödet, det som hänger i bältet som jag bara tar upp och lägger. Jaha, ja, okej. Okay. Ja, för det jag gärna vill göra, det är nämligen så att när jag skjuter med skjutkäppen, yes, så vill jag ofta göra det att när du står och siktar, ja, så kommer jag upp rätt så tätt på dig, och det är inte för jag vill kelas. Nej. Och det, utan det är för att du kan avlasta din armbåge på mig då. Ja, ja precis. Skjuta. Så att när du, ja, står och sticklar, ja, så, ja, det så får du liksom ett extra, ja, det är bra, stöd. Ja, det är bra, det är bra, det är bra. Och det funkar ju på björnstödet också. Det är ingen skillnad. Ja, ja, ja. Om vi har den eller om vi har den. Nej, men vi tar den så kan jag ha björnstödet med på jakten sen. Ja, ja. Och vi kan ha med den också. Det är, man vet, ja, ju aldrig. Ja. En skottkontroll. Det bör man göra före varje jakt egentligen. Och speciellt efter en så här lång resa när bössan har varit i mycket olika händer. Då gör vi så, Thomas, att om du tar och skjuter något skott först, och jag vet inte hur långt brukar du vilja ha dem inskjutna? Ja, jag har skjutit in den redan, vet du. Och vilket avstånd? 200. Perfekt. Den går spik på 200, sen 3 cm körslag på 100. Ja, jättebra. Mm. Då är det precis vad jag brukar ha också. Ja. För då är det upp till 150 meter, då håller man mitt i. Ja. Ja. 100 meter, håller mitt i stort sett. Ja, i stort sett. Ja, det handlar 200 bara. Så är det. Och skulle det vara mitt längre? Ja, då får vi höja, dra upp lite, för då sjunker han ju lite. Det gör han ju. Det får vi göra bedömning sen. Ja, men vad bra. Ja. Men då tycker jag vi gör som så att om du drar någon smäll så vi ser att det tar där vi vill. Yes. Och sedan så provar vi något skott med benstödet. Ja, det gör vi. Det blir skitbra. Då var tavlan uppsatt. Fåren verkar ha skingrat sig. Så vi får hoppas att det löser sig. Och jag kommer byta nu. I vanliga fall så skjuter jag med Saco Hammerhead. Men den här gången så ska jag skjuta med en patron som heter Arrowhead. Ifall det kan bli lite längre håll som det kommer att säkert att bli, så har den här lite bättre kulbana. Men det är en 11,7 grams kula det här också. Nu är stödet inte 100, som ni vet.
siktar du mitten eller? Nej, lite under. Ja, nej, men den första, vi kan gå fram och titta. Lite till höger, va? Ja, precis. Ja, men det vet jag. Det är min avfyring. Ja. Vi ska se här. Jag tackar för assistansen. Det är så omhuldad av alla som är med. Nu gör vi det. Då står jag här. Ja, kan jag. Din armbåge. Skitbra. Sport on. Okej. Okay. Så, då ska vi se Lasse. Ja, nu är det dags. Då är det dags. Hur lägger vi upp det här? Jo, min tanke är det idag att vi ska åka upp här på baksidan upp i bergen. Vi kommer starta och gå efter avskjutningsdjur på Black Wildebeest, Blastbock och Springbok. Mm. Det är gräsätare, alla tre, som vi kommer att hitta högt här uppe på platåerna. Mm. Så att vi kommer starta och köra upp en 45 minuter och sedan så är det fina områden där vi kommer traska runt och smyga i uttorkade flodbäddar och lite sånt här uppe. Det låter ju in helsike. Det blir en bra start. För att vi får röra oss. Ja, jag menar det. Det är fint. Det är bra. Ja, men det blir kul. Då väntar vi bara på att få ge oss iväg. Vädret är inte så där himla bra som det har varit alla andra dagar. Som man räknar med att det ska vara varje dag när man är i Sydafrika. Men det verkar ändå som att vi slipper regn. Ja, nej, alltså att det är som du säger, i Sydafrika, det är ju inte den tiden när flest svenskar åker ner här, om man säger februari, mars, april, då är det ju inte alls det här kyliga. Men idag så är det lite ruggigt och lite kallt och ja, det får man ta. Så även om vi är borta så känner vi oss alltså lite hemma. Ja, vi ser det så då. Helt riktigt. Ja. Den här naturen är helt magisk, klimatet är fantastiskt och nu är det dags att bege sig ut på mitt livs första jaktäventyr på sydafrikansk mark. Jag hade som så många andra uppfattningen att jakten i Sydafrika bedrivs i inhägnade områden och att jakten är relativt lätt. Men det var faktiskt betydligt svårare än vad jag kunde ana. Och Sofia förklarar här lite närmare. Då har vi kommit till Babians River. Har just varit i Bloemfontein och sen så var vi i Stormberg och nu som sagt så har vi kommit till Babians River. Här är ett fantastiskt fint område som ni kan se. Det blir inte bättre än så här. Sjukt vackert. Det är ett område på 450 000 tunnland. Väldigt unikt för att vara i Sydafrika. Oftast brukar man ju ha de här mindre hängnen, eller mindre, men många gånger så är de i alla fall de flesta är inhägnade i alla fall. Så det här är ett väldigt unikt område för att vara i Sydafrika. Och det är då flera olika markägare som har gått ihop. Och så har man då bildat den här concession, om man säger så då, som de har delat in det här i då. Så det vi ska jaga på nu är alltså dessa 450 000 tunnland. Så allt ni ser här egentligen är ju sånt som vi kan jaga på. Ja, frågan är bara om vi hinner gå över det på de här dagarna. Det blir lite tufft. Men det som är väldigt trevligt med det här området är att ni har både höjderna och ni har dalarna som ni ser. Så på det viset så har vi ju alla det vilt som finns här får ju liksom leva i sina naturliga miljöer och naturliga områden. Och får på det viset också utnyttja sina sinnen som de är skapta för att använda. Så att en bläsbock till exempel, som om man jagar den upp i norra delarna av Sydafrika, brukar man ju oftast tycka nästan att de är lite dumma. Alltså det är lätt att komma åt dem. Men här nere när de liksom verkligen får utnyttja ögonen och öronen och det som de som sagt var skapta för, så är det inte så lätt att komma åt dem alltså. Så det här är egentligen det enda område i hela Sydafrika som är där det är frilevande, som inte är hägnat? Ja, som jag känner till i alla fall så finns det ingenting annat, utan det här är verkligen unikt. Fantastiskt.
Och det innebär ju också att här köps det inte och säljs några vilt. Utan det viltet som är här, det vårdar man. Så det är absolut inte någon boskapsfarm, utan det här är det är frilevande vilt som vi jagar på alltihopa. Det är det som är så fantastiskt. Många gånger när det är så här mycket alltså frilevande vilt så att säga, så brukar det bli mindre med vilt. Men som vi kommer se nu när vi åker runt så är det definitivt ingen brist på vilt här, utan det finns väldigt gott om vilt. Man får jobba lite hårdare för att komma åt dem. Men å andra sidan så får man ju en fantastisk jaktupplevelse. Mm. Ja, men det är det som är poängen. Vi går in i uttorkad flodbädd nu för oss. Smyga på en grupp med Black Wildebeest som vi har sett. Och så får vi se, vinden ligger bra så vi borde kunna komma in till. Vi kommer fortsätta i den här lilla uttorkade flodbädden till vilka är mitt för dem. Stefan, är det bättre att gå så här? Det drar så här. Eller vart stod de sist då? Vi klarar det. Okej. Okay. Vinden här, som du säger, den är helt perfekt. Det har varit rätt så stadig vind hela morgonen. Så tog du mer mellan bergen. Det snarar lite. Okej. Vi försöker mot den busken där. Och står precis bakom den. I och med att det är en relativt öppen terräng så måste man verkligen försöka utnyttja det som finns, lite träd och buskar. Ett steg i taget, åla, krypa, speja med handkikaren. Sätt oss så att de inte sticker utan att de lugnar ner sig lite grann. Ungefär som vi gör hemma när vi smyger på tåg eller liknande. Marken är stenhård och knäskydd det hade varit att rekommendera under den här övningen. Thank you.
Och på film kan det här upplevas som att det går relativt snabbt. Men det gör det inte. Här lägger vi åtskilliga timmar på att komma så pass nära att ett säkert och bra skott kan avlossas. Den längst till höger, Stefan. Den längst till höger. Jag smackar till igen. Eller hur? På stället. Han gjorde det? Ja, det såg fan inte jag så. Ja, gud, de funkar bra de här kulorna faktiskt. Nej, häftigt. Det, jag såg jävla inte att den gick ner. Jag brukar alltid se det. Kan vi inte se det? Det såg ut att gå bra det här, men det är stora djur och som sagt, man ska alltid vara beredd. Kanske kunna fånga av dem om det behövs, såklart. Och det var faktiskt så att jag hörde islaget i djur, men jag såg väl att det föll. Men det såg Stefan, så att slå i precis där borta. Smyger fram och kolla. Ja. Ja, gud. Ja, bra guidat. Helt perfekt smäll. Ja, perfekt. Det är så där man vill ha dem. Helt perfekt. Ja. Vilka fascinerande djur alltså. En liten minibuffel. Yes. Jag har det då, det är som heter Black Wildebeest. Och Black Wildebeest är typiskt en typisk gräsätare som lever på de öppna slätterna som jag har sett. Det är här de befinner sig. Och det som är lite roligt med dessa tycker jag själv, det är ju en typ av gnu. Men till skillnad från de andra Blue Wildebeesten då, som vi också hittar i Sydafrika, så har du då Black Wildebeesten där hornen går framåt istället. Ja, just det. Och det är också ett litet fint avskjutningsdjur, ett litet hondjur som vi vill skjuta. Ja. Så att... Och det samma i de här, här bär både hondjur och handjur. Och vi ska nämna en sak som är viktig, att alla djur här är slidhornsdjur. Ja, det finns alltså inga djur som tappar hornen som hemma, utan de här växer hela livet så att säga. Här har du också något lite festligt. Ja. Den här topsen här framme. Ja. Ja. Så att det är lite ett urtidsdjur detta. Ja, det är faktiskt. Väldigt, väldigt vackert. Ja, mycket fin. Tjusigt. Ja. Skottet. Ja. Det är inte mycket att säga om. Nej då, det sitter där det ska sitta. Det är gott. Ja. Ja. Om det är knappt 200. Det är helt perfekt, ja. Mm. Och det är som sagt, även om detta är ett hornjur så är det en rätt rolig trofé att ha också. Ja, ja, absolut. Den kokar vi av och kör vanligt på. Ja. Ja. Det man brukar göra på gnuna, de har ju rätt så lång svans, nästan en hästsvans. Ja, verkligen. Så att många gör det att man väljer att man behåller detta. Man tar svansen och så har man den som en flugsmälla. Okej. Okay. Kom, min hustru blir glad. Hon älskar flugsmälla, hon älskar att slå mycket flugor. Hon har 15 hemma som hänger, ligger överallt. Det är rätt så roligt med de lokala. En del stammar, de har det här att de vill inte äta djur som har hästsvans. Så typ oryxen och typ sådana här gnuerna då, det vill de inte äta. Nej. Men däremot de vanliga som kodon och allting sånt, älskar de ju då va. Men just djuren med
Hästsvans, det vill de ofta inte ha. Så de klarar sig ganska bra de här med andra ord? Ja, men desto, vi tycker de är desto godare. Ja, ja. Skumpiga vägar för en gammal man. Åh! Ja, det är lite skumpigt som sagt. Det är inga direkta E4 man åker på. Nu ska vi kolla hur de gör med sin tillvaratagning och skinnar och flår och grejer. Det är så. De är jättebra. Ja. Och bara, det är ju som skalpeller. Och bara, ja, då har du alltid en riktigt vass kniv. Ja. Nu flår de av de här och gör det här i ordning och sen så kör de in djurkropparna direkt i kylrummet så de får aldrig svalna som de får göra hemma i sin egen takt så att säga innan man hänger in dem i kylrummet. Och det konstiga är att vi har ätit det här köttet och köttet är så enormt mört. Så jag vet inte vad det kan ha att göra med. Kanske att det är värmen då, att det blir annorlunda. Men de har inte alls samma kötthantering som vi har, men ändå så blir köttet gott. Konstigt. Jag har inget klokt svar på det. Och nu funderar ni säkert allihopa på att det rinner mjölk ur det här djuret och det är ju hemskt oetiskt. Och det är det ju egentligen. Hemma skulle vi ju aldrig göra. Men det är så här att kalvarna är så pass stora så de klarar sig nu. Så att man skjuter den här årstiden hondjuren och även handjuren såklart då. Så avskjutningsdjuren som man åker och jagar här, det blir oftast hondjuren. Så det är inte alls något konstigt att det rinner mjölk. Kan man bra säga det, ifall någon undrar. De troféerna, du ska ju ha skallen och så ska du ha skinnet. Och då markerar, skriver vi upp det och märker då dels huvudet får den ena och skinnet får den andra. Ja. Så vi vet att varje djur att får huvud när det kommer till konservaten att det är dina delar. Det blir skitbra. Det blir super. Ja, och egentligen så är det så att det är alltid bäst att flå före man tar ur. Det gör vi inte ofta det hemma eftersom man tar ur den här i skogen och sen så flår man när man kommer hem. Men ska man nu spara skinnen, för det är väldigt vackra skinn där, så tycker jag absolut man ska göra som ett minne av jakten. Så är det bättre att göra på det här viset. Och svansen här kan jag upplysa om, ska min hustru få som flugsmälla hemma. Ja, den är bra. Jag tycker svansen är jättebra. Den är häftig. Den ska mitt spara. Ja, det ska vi göra. Det är ju något som är väldigt karaktäristiskt för hon ju, den här Black Wild-visarna, så att det är absolut. Det som är en väldigt stor del i detta, det är ju visst att ta vara på troféerna också. Mm. Så att det Rasta kommer göra sedan efter att han har hängt in djuret och parterat och hängt in det, så går ju han igång med det stora arbetet för hans del. Och det är ju dels då att flå huvudet, splitta läpparna, öronen och alltihop detta. Mm. Sedan saltar han skinnet. Mm. Och låter det vara på ett dygn. Skaka av saltet. Lägger på nytt salt. Mm. Och precis innan skinnet börjar stelna. Då viker han ihop att då. Alltså det blir som ett paket i stort sett. Va? Huvudet kokar han. Skallen på. På en del ställen där det är varmare klimat och sånt där. Så gräver man ibland nerat i marken. Och låter termit och sånt äta rent där. Va? Och ja, det första han gör givetvis är att så fort det är färdigflott och allting nu så märker han upp huvudet med en tagg som vi skrev innan. Märker upp skinnet som du också vill ha då va, med en tagg. Och sedan så kommer konservatorn och hämtar alla dina delarna då ihop med alla andra klienter givetvis då va. Och därifrån så kommer han att kontakta er. Hur ni vill ha djuren monterade. Mm. Om de ska vara titta rakt fram eller titta vänster på bokmontage. Om det är det man vill ha det efter något år. Va? Om det nu är, blir det ju bara avkokt detta. Nu är det bara, är det bara avkokt. Ja, ja. Mm. Men han brukar ändå alltid vilja få det confirmed att det stämmer. Att det är så här du vill ha det. Ja. Innan han går igång. Och sen när det är monterat och färdigt eller kokt eller vad det nu är. Så blir det då hemskickat. Mm. Men som sagt, det är väldigt viktigt arbete. Just det som Rasta ska göra här sen, för det spelar ingen roll hur bra konservator du har om skinnen och allting där, det är dåligt tillvarataget. Nej, absolut. Då släpper vi håret i alla fall. Va? Lite... Det är som det är viktigt att vi får bort så mycket skinn som, eller kött som möjligt på detta. Mm. Och så, även så mycket annat. Så att det är så att verkligen saltet går in i skinnet och riktigt torkar ur det. Absolut.
Det här är lite grann samma som hemma, samma som bäverproceduren. Man ska flå bävern ordentligt, precis som de gör med Black Wildebeesten här. Och sen se till att man inte får något kött på skinnet. Och sen salta det, skaka av saltet, nytt salt och sen veckla ihop det. Så det är samma sak. Ja, men det är väl fräckt, va? Det blir väldigt fräckt, va? Vad tror du om det, jägare? Skulle du kunna sova över på när du kommer till mig? Ja, absolut. Inga problem. Sover vi på värre ställen. Ja. Något som förvånade mig ganska mycket, det var hur köttet var i förhållande till det svenska. Skjutet på morgon, tillvarataget snabbt på förmiddagen och sen mat utav det hela på kvällen. Ändå så ofantligt gott. Det här tror jag beror på att djuren inte bär så mycket vatten i kroppen, att de avsvalnar snabbare för de har heller inte så mycket fettlager. Någonting sånt måste det vara. För man behöver definitivt inte använda den procedur som vi behöver göra här hemma för att få köttet att smaka bra och bli mört. Och varför spara på krutet? Vi ger oss på spöket kudu, även kallad The Grey Ghost of Africa. Ett vilt som kan vara extremt svårjagat. Inte minst på grund av dess förmåga att vara nästintill osynlig för ett mänskligt öga när den står i vegetationen. Det här är ett vilt som kan upptäcka en ansmygande jägare på flera olika sätt. Både luktsinnet och hörseln hos kuden är mycket bra, men synen är något sämre, men den är ändå god. Ögonen kan i princip riktas åt vilket håll som helst. Sammanfattningsvis, en värdig motståndare för oss jägare. Det finns tre olika sorters kudu. Southern Greater Kudu som är den största. Lesser Kuden, det är den minsta. Och så den som vi ska jaga, Eastern Cape Kudu. Utan den här, då klarar man sig inte långt här. Det är enorma vidder, men framförallt så är det mycket buskage. Och så är lagt på dem så kan djuren ha lagt sig ner, så att vi har man bara möjlighet att kunna se någonting, så att man har någonting att gå på. Den här handkikaren, det är bara ett måste. Ja, så det är sånt här som kurdorna äter. Ser som asken ser ut, va? Gott. Så länge ser vi bara ett hondjur. Ja, jag ser såg dem också. Afrikas kronhjort. Ja. Grey Ghost. Ja. Smälter in bra dem också.
se bara de stannar sedan så är de bara borta. Ja, det var bara ångdjur. Ja. Det är så vi såg det. Ja. Men vi vet ju inte vad som var bak buskarna. Det kan ju bara ta. Kan finnas ett tag. Ja. Lite framåt så vi kan se. Ja. Jag hade nog tänkt i mitt stilla sinne att jakt i Afrika skulle vara ganska lätt. Men här får jag ändra inställning. Här handlar det om att försöka överlista viltet på viltets villkor. Han står där. Ja. Ja, vid buskarna. Okej. Okay. Det är Lille som går in där. Du ser att han står där och fejar. Ja. Det ser det. Står han och fejar? Du ser han där. Ser han ser ut av huvudet. Ja, han är fin. Tittar han på oss. Härligt! Ni gjorde jag med första. Yes! Good! Real good! Yeah! Det här var, det var faktiskt en riktig... Tack! Thank you! Ja, men faktiskt, det är sällan jag blir så här, nu är jag skitglad. Det här var kul! Och så fick jag lite du-du-dum. Yeah. Då är vi två. Ja, men det får man ju alltså. Ja, men det är det som är så. Men det är det här som är jakten, att man får den här pulsen. Alltså hemma man jagar oftast så har man ju, får man ju inte det här. Nej. Nu fick man det. Jävlar! Jo. När man jagar så eftersträvar man ju alltid puls och adrenalin när viltet kommer i pass eller när man gör en bra ansmygning precis innan skottet. Men med åren så blir det så att adrenalinet och pulsen går ner lite grann. Det blir inte kanske alltid lika spännande som det var för ett x antal år sedan. Men faktum är att jakten efter kuden hade så många spännande parametrar. Och den här gamla, hederliga, ivriga jaktpulsen och adrenalinet, det kom verkligen. Jag har inte känt så här på många, många år. Och det var helt fantastiskt. Den är väldigt snäv. Väldigt snäv, ja. Väldigt snäv. Väldigt snäv och djupa kurva. Väldigt speciell och vacker gammal tjur. Hur gammal tror du en sån här är? 9? Ja, 9-10 det här är det.
Och det där måste vara innan man så att säga börjar skjuta av dem? Man vill upp i den åren, ja. Det är lite som i kronhjort, man vill upp i den åren. Ja. De är ju väldigt lika, snarlika med kronen. Ja. Den första smällen, den, jag höll högt, höll nog lite för högt. Ja, ja. Det kändes så, vi får se hur det ser ut. Och den andra är nog också hög i bogen däremot. Ja. Ja, det har ju gått bra i alla fall. Ja, det är huvudsaken. Ja. Den här tjuren ser som sagt inte så hög ut. Men det som vi pratade om innan, att det är längs med spiralen. Och den är väldigt djupa spiraler. Så därför kommer den att skåra högt. Och det här vi pratade om förut när man mätte dem då. Men ja. Då börjar man, då är det den här ridgen om man säger så. Den mäter du och så följer du den hela vägen runt då. Okej. Så är det. Och det är klart, det måste vi titta och göra bara för kul. Absolut. Och det är inte för inte de kallas för The Grey African Ghost. Helt riktigt. För att det finns inget djur som jag kan tänka, som jag har överhuvudtaget kommit i kontakt med som är så otroligt och bara försvinner. Absolut. Och bara är borta. Ja, ja. Aj, de är makalösa på det alltså. Så aj, det är väldigt, väldigt bra. Och de här, den som vi har nu fram på oss då, Cape Kodon. De är ju otroligt vackra med de här mörka fina pälsen och alltihop också. Mm, va? En väldigt, väldigt vacker trofé. Nu kommer det tuffa att få ner den. Mm. Berget här. Hallå Rasta! Ja, här använder vi inte eltrack utan här får vi använda handkraft. Och det är ett ganska så stort djur så att tur att vi har lite hjälp. It's up on the top of that mountain. Never. Hello guys. Hi. Hello. Okay. Yeah. Now we need some help. Och nu är det så här att normalt sett hemma så släpar man ju bara ner djuren med handkraft eller med en eltrack eller ja, whatsoever. Men här är det så att det är mycket troféjakt och det är man rädd om både skinn och trofé. Och därför så bär man ut dem på bår. Ganska fascinerande faktiskt. Vi kommer återkomma med fler jaktupplevelser från Sydafrika längre fram i serien Jaktlust. Men nu är det återigen dags för köksbiträdet Thomas Ekberg att träffa chefskocken Leif Mannerström. Idag ska vi tillaga faktiskt det, kanske det vanligaste viltet, det är de flesta jägare jagar. Vi har haft en enorm mängd av rådjur, framförallt i början på 90-talet när rävskabben tog överhand. Då var det enormt med rådjur. Och det här är ju ett ädelt, gott kött. Älskar rådjur. Och normalt sett är ett rådjursår ganska litet. Så när man styckar till konsument så är det väldigt svårt att stycka dem i detalj för de bitarna blir ganska små. Men du Leif, du ska visa mig nu en kockstyckning på det här. Du kommer ta vara på alla grejer på det här såklart. Ja, det gör jag alltid. Här sitter ju kvar, vad heter det? Bäckenet. Mm. Då tar vi ur det först. Ja. Så. Det är ju förr i världen, när jag var ung, för fem år sedan, ja. Då gjorde man så här att man tog ju vara på, man serverade dem hela. Mm. Ja visst, och så stekte man dem hela, kryddade dem och stekte dem. Mm. Och så kanske ibland till och med lite för mycket då. Jo, det så var det då. Och det var väl inte så roligt. Utan här har vi en liten filébit som sitter kvar. Jajamän. Den tycker jag man skulle kunna ta bort innan man skär av låret. Mm. Det är ju så. För då kan man ta ur den hel ur när fallet hänger. Men sen så vill jag ju köra rent det här så rent som möjligt. Mm. Så jag går in här då, innan låret. Ja. Mm. Och så, för att när man styckar på restaurang så styckar man ju det här, vet en sån här kalvkyl som det heter va? Mm. Och då för då har jag hela innan låret här. Så sitter det bara en liten kappa på det som jag ska ta bort sen. Men du styckar väl så här? Jag styckar så här också. Ja, men då så. Ja. Det gör jag alltså framförallt då älg och större hjort då. Ja. Rådjur blir lite annorlunda att stycka. Ja, men det blir så bra för att du har ju allt det här du kan ta vara på. Ja, ja, absolut. Så då får du rena bitar. Jag menar, vi säger att det här är gjort, skulle det vara gjort då? Mm. Ja, det är samma sak, då är det lite större. Mm. Men då kan man göra grytbitar på det här också naturligtvis. Mm. Eller färs. Så här har jag då ett jättefint fint innanlår. Innanlår va? Mm.
kan man ju putsa bort lite grann sådär. Oftast konsumentstyckningen som vi gör i, när vi styckar, då vill de ofta ha den bäckenben, rörben och så lägg av. Och så blir det som hel och sen i och vackat och levererat. Men det här är bättre. Men då har jag det där, va? Ja. Kommer jag ner på frikandon här. Mm. Och den börjar ju här då. Det är ju den som sitter här. Det är det själva ytternål sitter här, va? Ja, jag tror du ska. Och har du rostbiffen som sitter här? Jajamensan. Och då har du, sitter det här silverskinnet här inne också som man ska ta bort. Varför jag styckar så här med innanlåret och får ur det. För då kan jag steka det här i hela bitar. Mm. Vilket jag tycker är jättefint alltså. Mm. Egentligen så gör vi faktiskt på samma sätt fast vi gör det på olika vägar så att säga. Ja. Det är egentligen bara. Ja, jag förstår. Och sen har vi knäskålen här då. Mm. Så kommer fram där, va? Så där, så har vi läggen. Jajamän. Så, sen har jag då det här frikandon här som sitter här. Ja. Och så har du rullen sitter kvar på ytterlåret där. Den sitter kvar där, ja. Alltså, det där är ju den segaste delen. Ja. Så det jag kan absolut ta bort den också. Och sen har vi den här lilla taffelspitsen där som sitter, men det heter du kanske inte här, men det sitter ju på oxe och kalv. Ja. Fint kött där. Jättefint kött, jättefint kött. Och sen har vi då rostbiffen här. Ja. Som vi har här. Så en liten kappa på den. Jajamän. Om jag köper nu av dig till exempel 20 lår. Ja, får de som du har dem. Ja, men och jag styckar det själv. Ja. Då får jag det precis så som jag vill ha det. Ja, och då får jag ju, ja, men, nästan en portion. Ja, det är det. Nästan en portion. Ja. Eller hur? Det är det. Tar jag vara på det också. Detta är fransyskan. Jajamensan. Och den steker man ju också hel då. Och så skär man upp den. Med något gott garnityr till. Ja, jag menar, hade jag nu stekt det här som ett helt lår, ja, det är ju inte samma sak. Det är ju inte lika roligt, väl? Nej. Absolut. Alltså, här tar man ju vara på precis varenda detalj i allting. Allt det där lilla sista här, det går i skyn. Mm. Så det får jag ju ett god smak på det med. Det är det som ger. Och det här steker man då lätt, rullar in i lite smörpapper eller folie, får den ligga och gosa sig så den går igenom så blir knallröd. Vackert. Vackert. Eller hur? Ja, visst är det. Då tar vi bort saltrullen där också. Så är det här färdigt också. Det är lika bra. En kompis som är som var konsumhandlare. Mm. Han sålde det som filé till domen i Helsingborg. Han var så charmig som tyckte köttet var jävligt bra också. Ja, det, fast det var ju inte fallet. Ja, det är inte riktigt samma fall. Det är ett ganska hårt kött, rullen. Men det vet jag många gånger när man har styckat åt ett jaktlag, så har de ju svårt ibland kanske. Jag tar filén, säger de. Jag måste ta en rulle. Ja, precis. Det är filé utan filé. Ja, det hade varit väldigt bra, tycker jag, om. Ja, det är fint. Jag låter fettet sitta kvar. Ja, gör det. Jo. Och sen det här då. Mm. Vad gör man med det då? Här har du perfekt. Du kan skära den, lägga den. Va? Brukar du slå isär dem också för att få ut... Ja, absolut. Ja. Och det tänker jag göra nu. För jag tänker stoppa in det här i ugnen. Ska du ha giljotinen då? Då tar vi fram Madame Giljotini. Ja. Om det var monsieur, jag kommer inte ihåg. Det här är ju inte så roligt att mala för det är en jävla massa scener i det här. Va? Det kanske man ska passa på att säga att man ska vara väldigt försiktig om man har en mindre köksmal, alltså mindre kvarn hemma. Att man tar bort de här scenerna och fastnar. Ja, fastnar. Och så man inte får med kanske delar av hälsenor så det är förödande för kvarnen. Det fastnar som sagt direkt. Där satt han. Så. Mm. Vi klarar det här även den här gången för frun. Ja. Så. Ja. Då så. Vi tar det igen, Leif. Det finns ingen som heter utefilé. Nej, jag vill ju påstå det att det inte är det. Utan det är något man har hittat på för det ska låta lite bättre. Vilket jag inte tycker det gör. Nej. Därför att
Filén sitter på insidan, det vet ju både du och jag, det vet ju alla som jobbar med kött och styckar. Och det här är något man kallar för fläskytterfilé. Kalla saker och ting för vad det är. På älg så är det biff och på rådjur så är det utskuren sadel. Precis. Mm. Så är det. Oxfilén sitter på insidan och entrecoten och ryggbiffen sitter på utsidan. Mm. Det är samma sak med allt. Så här har vi alltså utskuren sadel av rådjur. Som jag nu ska tillreda. Jag får ofta den här frågan. Vad är den godaste rätt du någonsin har ätit? Mm. Det är inte lätt, va? Det är inte lätt. Men en gång så var min hustru och jag i Hollywood. Och då var vi på en fransk restaurang. Som hette Hermitage. Och där åt vi en utskuren rådjurssadel. Mm. Och ingenting annat. Nej. Nej. Och den hade man då gnidit in med vitpeppar. Mm. Grov vitpeppar. Stekt den, flamberat av den lite grann. Och till det här så serverade man alltså färsk kål, spetskål, stuvad. Och så flagade man bara på fransk vintertryffel på det där. Mm. Mm. Fantastiskt. Och så hade man en pepparsås till. Den rätten ska jag göra idag, men jag kommer att byta ut tryffel mot kantareller. Det blir lite déjà vu här då. Ja, lite grann. Jag älskar kål i alla de former. Va? Ja. Och då skär vi den så här lite grann. Det behöver inte vara så väldigt fint, utan vi skär den så här. Och så tänker jag då, ja, eftersom det var en fransk restaurang som vi åt här på, även om det var i Hollywood, så ska jag blanchera kålen. Ja. I lite saltat vatten. Okay. Bara låta det koka upp, hälla av. Ånga, inte spola kallt vatten. Nej. Jag är aldrig med grönsaker. Nej. Koka lagom, låta det stå och ånga av själv. Då har man all smaken kvar. Och det är det kort tid du kommer att skydda den här? Absolut. Ja. Sen ska vi bara stuva det lite grann. Mm. Sätt på lite vatten där. Och sen så, och det här blir, alltså den smaken där, kan man säga så här, det här lilla exklusiva med den bästa biten i stort sett på rådjur. Och den här enkla, lite bonska, nästan kålen. Mm. Det blir kanon alltså. Mm. Den kombinationen nu. Ska bli spännande. Och jag äter ingen potatis till. Nej, fast. Men, såna är du och jag. Ja. Potäter har vi hemma. Jag har skaffat en sån här liten kaffekvarn. Mm. Och den gör jag då olika sorts kryddor i. Ja. Jag gör mina egna kryddor. I det här fallet nu så ska vi göra en... Käper. Det är bara att bita ihop. Mm, Så här ska vara ganska mycket peppar, Thomas. Ja, vad bra. För att det här är suveränt gott. Jag tror jag gör så här faktiskt, att jag lägger i... Ska du ha enbär också där? Ja, jag lägger i några enbär. Ja. Så där. Några stycken bara så. Det är klart bättre än en mixer alltså. Ja, men jag är så trött. Jag är så trött på de här stå vrida pepparkvarnar. Det är mycket bättre än sådana här. Det är absolut det bästa. Ja. Du ser mig, så kan man ta det man behöver. Nu gjorde jag kanske lite över, men vi kommer ju använda. Det kan vara bra att ha här i huset sen. Den ska vara välkryddad den här alltså. Absolut. Ja. Ska vara. Det här är som en, det ska bli som en pepparstek. Mm. Enbär och vitpeppar hel. Ja. Ska det alltid vara vitpeppar eller ska det vara svartpeppar? För de flesta, det är ju alltid när man kommer till någon vanlig som säger simpel, då är det svartpepparstek, de är neddränkta i svartpeppar, alltså grovmalen svartpeppar. Ja, men jag kör vitpeppar. Du kör vitpeppar? Jag gillar vitpeppar. Och jag brukar ofta göra så här med vitpeppar, att jag tar och rostar den i en torr panna först. Nu gjorde jag inte det nu, men jag brukar göra det. Mm. Och då blir den alldeles torr och då blir det lite rostad smak på den. Och sen så grovkrossar man den sen. Ja. Det blir fantastiskt. All right. Kan den ligga en liten stund och gosa sådär. Tills vi har fått färdigt med kålen. Va? Mm. Mm. Då ska jag ta i lite grädde så här, så vi ska limma ihop den här vitkålen med. Och den kokar ner lite grann den här grädden nu, så blir det bra. Och sen ska vi ha kantareller blandat i också, så det är super nice. Så här så har vi blancherat den här fina vitkålen nu. Eller spetskålen. Så den är gott. Underbart gott. Så tar jag salta lite grann nu på köttet. Mm. Man ska inte vara rädd för krydda. Man ska, alltså, jag tror det att folk vill ha smak på maten. Ja. Tror inte det? Jo, jag tycker definitivt det. Och det tror jag egentligen den moderna urbaniserade människan vill ha. Det är nog kanske... Möjligtvis en del äldre personer som inte tycker om så mycket krydda, men det ska smaka. Det tycker jag med. Nu kör vi.
När smöret nästan har tystnat. Där. När lammen tystnar, när rådjuren tystnar. När rådjuren, ja. Nu tystnar rådjuren. Tystare. Så tänkte jag faktiskt så här. Eftersom vi, det här är inget fattigt hem. Utan vi ska ta flambera av lite grann. Ja, det är bara för du är här som jag tar fram den där. Mm. Mm. Ska vi verkligen flambera med den där då? Ja, men det gör vi. Varför inte? Ja. Det blir en väldigt god flambering kan jag säga. Ja, och sen ska vi, och sen då så tar vi upp köttet här. Mm. Sen ska vi hälla i lite grann av vår goda viltfond. Ska vi tillreda såsen direkt i pannan här sen. Då tar vi vara på allt här goda som är. För när jag häller i och flamberar, då kommer köttet att släppa lite, kommer släppa smak. Mm. Då ska man vara väldigt försiktig. Ja. Så man inte sätter eld på huset. Det är just det. Det är tacknämligt. Det. Då häller i de här kantarellerna faktiskt. Mm. Kan de stuva till sig lite grann här också. Mm. Mm. Sen vänder vi bara ner den här goda vitkålen sen. Jajamän. Det har ju varit ändå mer exklusivt nu om det hade varit tryffel. Ja. Men jag gillar kantareller också. Alltså. Ja, det gör jag. Däremot ska man inte ha tryffelolja för det tycker jag är värdelöst. Okej. Okay. Det tycker jag inte om. Steker i lagom temperatur där. Mm. Så. Fiskefin färg. Kryddorna är arsigt. Ja, man behöver inte steka för länge. Det behöver inte vara för mycket färg. Det nej, behöver nej, inte vara, alltså, det blir bara torrt. Mm. Så använder jag sån här så det behöver sticka i köttet. Nej. Kan jag använda och röra mig lite grann här i kantarellen. Så. Det är så. Det funkar det ju. Så. Ja. Då lyfter vi upp Thomas. Ja. Och jag håller den här tallriken under. Så lägger du på den andra. Ja, men. Så. Lite efter tjosanhejsan där. Så. Nu har vi kokat ihop de här fina kantarellerna. Mm. Så nu tar jag kålen. Kantareller, grädde och kål, ja. Och så vänder vi lite kål så här. Säger de så här, det är synd på de här kantarellerna att vända i kål. Nej. Alltså jag tycker det är synd på kål. Ja, men kål är förbaskat. Visst fan är det bara det? En vanlig hedlig kålsoppa ju. Alltså. Supergott. Det här är till spisbiträdet, varsågod. Tackar. Nu steker jag det här. Det här är lite lättstekt va, men jag gillar det till kålen alltså. För jag ska ändå slå på den här varma såsen. Den var god, det var drag i den dessutom. Då. Riktigt gott drag i den. Vad tror du de säger? Gott i gott, gott. Det är för lättstekt. Ja. Jag vill hålla lite grann så där faktiskt, jag med. Mm. Så där. Ja. Ska vi sila såsen. Så, kan du lägga silen i här? Ja. Där. Fint, ser så. Normalt sett så ska man inte hälla sås på köttet här, men i det här fallet så gillar jag det. För jag gillar det, det är så gott att göra det. Är det normalt att man ska ha så att säga en bädd? Eller, ja. Eller vad är det normalt egentligen? Jo, det kan man väl tänka sig. Va? Men... Ah. Vad säger du nu då? Ja, vad säger jag nu då? Men nu har jag ju smakat på köttet så jag vet ju också att det är in i helsike gott. Du var där, du har smakat. Ja. Jag smakar gärna en gång till så det gör ingenting. Åh. Ser du vad? Ja. Och peppar. Vad kallar du det här för? Jag kallar det helt enkelt för flamberad pepparstekt rådjurs. Ytterfilé. Urbenad, det blir inte mycket. Nej men alltså, urbenad rådjursalen med peppar. Pepparstekt och flamberat och som är stuvade spetskål. Ja. Vill jag och kantareller. Ja.